Edgarström, god morgon. Jo, det var ju bra. Johan hade ju varit på så här företagslunch och ätit räkor och hummer och kräftor och goda grejer bara. Ja, och sen senare på dagen så på kvällskvisten bara kände att det började mullra i magen. Och han, så han gick iväg hem över och blev ju rysligt skitnödiger. Så det vet jag, han är ju precis innanför dörren hemma och arslade på byttan och det bara sprutar uppåt väggarna liksom. Det var ju hemskt. Ja, det tog ju liksom, han blev ju sängliggande han, rak Johan i 7 dygn. Ja, vet du, det stanken spred sig ju, vet du, folk klagade, grannar och grejer, det var hur i helvete. Och Antisimex ryckte ut och skulle bespruta, men var i trapphuset så stolkte de ju. Ja, det var ju riktigt rysligt. Och liksom, det luktade illa bara, och vet du, bra Johan, han sket och sket och spydde och sket. Han berättade ju efteråt att han hade gått 37 skitesrullar som han hade bara hemma som han hade köpt på reapris på Sparhallen några par månader tidigare. Och han sa att det var nog en rysligare tur det. För annars hade det inga gått så bra som det sista det gick. Det slutade ju med han, det slutade inte sist då, vet du. Han var ju, måste ju sjukskriva sig i ett par veckor efter. Han var ju utarmad karl, vet du. Herregud. Jo, så inga ska man bara äta räkor och kräftor och humrar och annat skit hur som helst. Utan man ska ta det vid det stänkar på det före. Jo, precis ja. Tack och hej. Oh, we're all going to Jimmy for the cup. Yee-haw! Oh, we're all going to Jimmy. All going to Jimmy.